du sett det? Var det bra? Kungsbacka.
kommer så långt. Mamma. Ja, mamma kör. Jaha. Jo. Och det är fortfarande regn som gäller här. Ja, det är snö. Och... Nej, det var det för oss också. Upp till ovanför Göteborg var det regn, sen började det komma lite snö. Men det har gått bra, men det har varit segt. Ja, jag förstår det. Hoppas vi klarar sista biten också. Ja, ni kan väl skriva när ni är framme, så det är det. Jo då. Ni ska stanna och äta någonstans, eller? Ja, mamma föreslog den här laxbutiken. Jo, den är ju där i Chile. Den ligger precis inför vägen där någonstans. Jag ska ta lite kassan. Kan vi handla något? Nu skoljan!
Det kommer man dela på kontorerna i Norge. Himla, det är 200 spänn för det här. En liten soppa. Vi får se vad det kommer. Kämpa här.